Jag heter Lars Wallin och jobbar som designer. Har jobbat i drygt 30 år med couture framförallt, skräddarsydda unika plagg. Det här med tapeter var ju helt nytt för mig, en helt ny värld som öppnade sig. Och kreativiteten runt tapeter, att det inte bara är ett upprepat mönster i rapport. Tanken har ju varit lite grann att dels jobba med den klassiska medaljongtapeten för att få en 3D-effekt genom att vi har broderat pärlorna och också addera en glamour, och vi har också förstorat upp medaljongerna väldigt stort, vilket gjorde att det blev lite rock'n'roll över det också. Och sen så ville jag jobba med en naturkänsla som är väldigt fin i hem, men ändå få in glamouren i naturen. Så de här bladen, de stora palmbladen som är broderade i jättevackra gröna olika nyanser, tycker jag blev väldigt så här natur men ändå glamour. Be a rebel, claim your space.